Kolejny. Hakan. Dirham, come in. Hax, folk taken. Oh, typ ja. Kolla nu när jag springer dit då. Kolla när jag springer mot honom. Ser du? Såg du? Ja. Oh. Han kollar på det direkt, exakt i den. Ja. De har så här så att de slår automatiskt. Ja. Oh. Kolla nu på honom, kolla nu på honom. Ja. Oh. Ser du? Hex. Båda de har hacks. Ja. Det var vårt bevis idag. Hejdå.